Den måste klunka bärsen, man får inte släppa. Alltså man får ju ta en paus. Men hinken där. men bärsen ska vara slut. Det är inget så här sitta och smutta. Det är bara för ni är så jävla dåliga som ni får göra det. Okej. Men kom igen nu då. Klara! Vänta, Släpp! Klara. Färdiga! Kör! Oj! Där! Det var nog... De har inte druckit upp. Nej, De måste ha helt slut med sådana. Där är soptunnan. Där är soptunnan. Madde. Där är soptunnan. Det är hon. Gud vad glad jag är. Bra, du vann. Ja, det... Men du har Madde massa kvar eller? Har du varit tog Madde vägen? Hennes Kolla. var väl klart först? Ja, Madde vann. Nej, Va? Madde vann inte. Jo, jag tror nästan det. Jo, det gjorde hon. Madde vann ju på mig klart först. Ja. Nej, Rosanna här. Nej. Jo, det är min bärs så jag bryr mig inte. Va? Ja.